Nu har förbi Lundevall också. Nästa gång på djupet där mot Ikachi, så den är riktigt bra, men då är... Bra försvarsspel från Adam Lundqvist igen. Skär in, täcker in på ett bra sätt. Rätt tajmad i löpsteget. Och här kommer den med PB. Från Rodén till Arber Zeneli. Det är tre stycken gulklädda med Zeneli i straffområdet. Där går för! Godkänt mål till 2-1 Elfsborg, som har vänt.